din Columbine. Don't be so shallow. Kör, som sjöng en låt och gjorde en koreograferad dans framför de här bilderna som är en del av vårt projekt Fördom och stolthet. Det är ett projekt som handlar om normer kring kärlek och sexualitet. Vi har gjort ett, jag och mina kollegor, vi har gjort ett material. Det är två böcker, en dokumentärfilm och en kortlek. Och böckerna och kortleken ska man använda för att läsa, bli inspirerad av, och så kan man göra olika de här övningar för att jobba med normer och fördomar, försöka få bort dem alltså. Och materialet riktar sig till målgruppen personer med, som har intellektuella funktionsnedsättningar och kognitiva funktionsnedsättningar. Nästan alltid beror ju fördomar på att det är bristande kunskap, och det är många som har fått fel kunskap. Det finns mycket fördomar kring just den här målgruppen, att de inte är intresserade av sexualitet eller sex överhuvudtaget, eller att de skulle vara helt översexuella om de får reda på vad sex är. Ja, det är väldigt mycket konstiga fördomar kring detta. Och sen så är det säkert så att många har saknat ett bra material. Jag vill uppmana alla att vara lite mer öppna och fördomsfria och tänka att när du träffar en person så kan du inte veta någonting om den personen. Du kan inte utgå från att den är heterosexuell, att den är funktionsfullkomlig, att den är, ja, att den på något sätt faller inom normkvadraten som vi kallar det, utan allting är möjligt. Så tänk på vad du säger och hur du möter folk. Bra sagt. Tack. Tack.